Hjärnan, en fettklump som är sätet för vårt intellekt och vårt språk. Man kan säga att den formar den näst dynamiska och förundliga delen av den levande organismen och är det organ som mer än något annat definierar oss människor som en mycket speciell art av däggdjuret. Människohjärnan är en gummiaktig gråvit klump av fett och väger omkring 2% av ens kroppsvikt. Hjärnan lägger beslag på omkring 20% av kroppens energiförbrukning. Den är uppbyggd av miljarder nervceller som var och en kan förbinda sig med hundratals andra celler och på så sätt kommunicera med varandra. Kommunikationen sker med svaga elektriska strömmar, kemiska signalsubstanser och hormoner. Fettet i hjärnan är koncentrerad i myelinskivorna som ligger runt omkring cellernas utlöpare som en slags isolering som ska hindra strömmen från att kortslutas eller hoppa mellan cellerna. Hjärnan i sig kontrollerar kroppstemperaturen, blodtrycket, hjärtrytmen och andningen. Den hjälper oss att förnimma världen omkring oss genom att bearbeta intryck från både ögon, näsa, öron och huden. Hjärnan hjälper oss att kunna gå, tala och utföra rörelser. Den ansvarar även för våra tankar, drömmar och känslor. Hjärnan består av cerebrum, cerebellum och hjärnstammen. Cerebrum har ett ytskikt som kallas för hjärnbarken. Den består av en gråaktig substans. I hjärnbarken finns nervcellerna och det är även här minnen, tankar, medvetandet, talförmågan och etc. har sitt ursprung. Under hjärnbarken sitter märgen. Den utgörs av vita substanser. Märgen består av nervernas utskott och förmedlar impulser som går mellan cellerna i hjärnan och cellerna i kroppen. I de vita substanserna finns det basala ganglier, ansamlingar av nervceller det vill säga. Dessa ansamlingar har en avgörande roll gällande rörelseförmåga och de högre psykiska funktionerna. Cerebrum i sig delas in i en djup fåra i en vänster halva och en höger halva. Dessa halvor förbinds samman av hjärnbryggan. Mellan dessa halvor korsas nerver i den förlängda märgen så att halvorna styr varandra. Fårorna delas sedan in hjärnan i olika lober. Pannloben som har kontroll på bland annat korttidsminnet och kontroll. Lite högre upp i pannloben finns det motoriska centrumet och barockas area. Gässloben har centrum för bland annat känsla och smak. Tinningloben är centrum för hörsel, lukt och förståelse. Nackloben är syncentrumet och det här sinnesintryck tolkas. Cerebellum ligger under cerebrum och dessa viktigaste funktioner är att sköta vår balans och har stor roll i att hantera finmotoriken. Cerebrum tar emot signaler från kroppens muskler och leder för att sedan styra kroppsrörelser. Hjärnstammen sträcker sig från cerebrum undersida genom nackhålet för att sedan övergå i ryggmärgen. Hjärnstammens nedersta del kallas den förlängda märgen som består av vita substanser som utgörs av nervbanor. Denna substans innehåller kärnor med grå substans där det finns nervceller. Dessa nervceller har viktiga funktioner då de har koll på andning, hjärta och vårt blodtryck. Hjärnstammens övre dels kärnor med nervceller kallas thalamus. Minnen och inlärning. Minnen i sig är hjärnans viktigaste och allra mest grundläggande funktioner. Utan vårt minne skulle vi inte kunna lära oss någonting. Vi skulle inte komma ihåg vad vi till exempel gjorde förra sommaren eller vad vi precis gjorde nu. Minnet är ansvarig för hur vi fungerar i vår vardag. Intryck såsom ljud eller en beröring händer bara på en bråkdel av en sekund innan nervsignalen dör ut. Vår hjärna behöver dock ibland lite längre tid att tolka och förhålla sig till dessa intryck som sedan är avgörande för hur vi reagerar på sinnesintrycken. Man kan dela in minnet fungerar olika i ett visst ögonblick på olika sätt och på längre sikt och med mera. Det så kallade arbetsminnet, eller också kallat korttidsminnet, definierar då vi i ett specifikt ögonblick riktar vår uppmärksamhet på något. Därför innehåller arbetsminnet mycket lite information som sedan byts ut flera gånger i sekunden. Vårt arbetsminne är viktigt och det hjälper oss att förhålla oss till omvärlden.
Korttidsminnet opererar informationen i så kallade element, och man kan som inte bara kan vara ett tal eller en bokstav, utan även ett, till exempel en kort sifferserie eller en stavelse eller ett helt ord som vi omedelbart uppfattar som en samlad enhet. Korttidsminnet är på det hela taget mycket beroende av det enskilda element som kan uppfattas som något välkänt och handgripande. Försök har visat att det är betydligt lättare att minnas ord som ofta förekommer i ett vanligt ordförråd än ord som inte används ofta. Långtidsminnet, det är här informationen från korttidsminnet eller arbetsminnet bearbetas. Det finns ingen speciellt skarp gräns mellan arbetsminne och långtidsminne, utan informationen fastnar lättare om man repeterar informationen. Ju mer man bearbetar informationen, desto lättare minns man. Det finns inga begränsningar hur mycket vi kan lära oss. Dock kan man blanda ihop saker som är liknande. Om man inte så kallat underhåller sina minnen, så kommer de sakta men säkert försvinna. Så man ska ta vara på det man har lärt sig och hela tiden påminna sig själv om dem. Man kan dela upp långtidsminnet i olika system beroende på var minnet lagras. De system som man behöver bry sig som mest om är det procedurellt minne, semantiskt minne och episodiskt minne. Procedurellt minne är den förmågan vi har att göra olika saker, till exempel simma eller springa omedvetet. Dessa minnen finns bara där. Vi behöver inte påminnas om dem. Till exempel, hur vet du att du ska fånga en boll fast du aldrig har gjort det? Semantiskt minne är våra faktakunskaper, som till exempel att Madrid är Spaniens huvudstad. Det är detta minne som studieteknik ofta inriktar sig på. Episodiskt minne är hippocampus, som är ett område som tillhör den äldre delen av hjärnbarken. En skada här gör att vi tappar vår förmåga att minnas nya händelser. I det episodiska minnet kommer vi ihåg vad vi gjorde för till exempel 20 minuter sedan, när vi senare köpte en glass och så vidare. Vi kommer ofta ihåg dessa minnen genom små scener som påminner oss om saker. Vi kommer lättare ihåg dramatiska, viktiga eller oväntade händelser i vårt liv. Forskare är eniga om att dessa tre typer av minnen är grundpelarna. Man är dock tveksam om hur det just samarbetar. Det är svårt att skilja korttidsminnet och arbetsminnet eftersom det är liknande i det hur det fungerar. Korttidsminnet anses dock väldigt begränsad i kapacitet och hållbarhet om man jämfört med långtidsminnet. Man kan lagra enorma mängder information under en längre tid i långtidsminnet. Man brukar skilja på korttidsminne och långtidsminnet. Huruvida ett minne är det ena eller andra beror på hur lång tid som passerar mellan inlärningen till att det lagras och uppgifterna hämtas ur minnet. Korttidsminnet innehåller ofta inte en särskilt stor mängd information, medan långtidsminnet innehåller mycket information. Ibland, som sagt, kallas korttidsminnet för arbetsminnet, och det är det minne som vi använder oss av i nuet. Minnet är associativt. Associationer behöver inte vara medvetna, men genom medvetandet skapa associationer förbättras minnet kraftigt. Det vi kallar minne är ofta efterhandskonstruktioner och gissningar. Vi fyller i luckor av något som har hänt, och minnet vi har från den händelsen kanske inte är det som exakt hände. Minnet är ett slags filter. Vi mottar intryck, och för att informationen inte ska försvinna måste den snabbt överföras till korttidsminnet. Man måste vilja minnas det, och för att det ska överföras till långtidsminnet så måste vi repetera det. För att lagra informationen måste vi förstå den, så vi kan lagra den på rätt plats. Vi minns lättare om det är meningsfullt och intressant. Om vi kan sätta det i ett sammanhang eller anknyta det till egna erfarenheter minns vi lättare. Om man ska läsa in ett material kommer man mest ihåg det från början och i slutet av materialet, samt ord som upprepas och ord som avviker. Det vill säga, om vi markerar enstaka ord med en färgpenna minns vi dem bättre. Fysiologiskt sett går den process där vi lägger något minne till så att sinnesintryck sänds som en nervimpuls till hjärnbarken. Vid minnesbildning produceras proteiner i nervcellernas cellkroppar som sedan transporteras till kontaktstationer där nervcellerna kopplas till varandra, det vill säga synapser. Som en följd av detta förändras synapsernas aktivitet,
vilket har en avgörande betydelse för minnesbildning. Ett minne kan involvera synapser eller tusentals celler. Att minnas saker är inte alltid lätt, men för dyslektiker är det väldigt svårt i de flesta situationer. Många ser dyslexi som en läs- och skrivsvårighet, och det är det också, men det är mer än så. Men vad är dyslexi egentligen? Teorier om vad som ligger bakom dyslexi har under åren varierat. Under 70-talet hade forskarna fått upp intresse på det kallade fonologiska förklaringsmodellen. Fonologi handlar om hjärnans förmåga att uppfatta språkets ljudmässiga uppbyggnad. Alltså det vill säga hur hjärnan uppfattar och behandlar språket. Den som har dyslexi kan ha ett eller flera av följande svårigheter. Man har ett bristande fonologiskt medvetande, vilket innebär att personerna har svårt att skilja mellan olika närliggande ljud i språket. Detta kan man ibland se genom att personen har svårighet att uppfatta rim eller bygga nya ord genom att byta ut stavelser. Ett bristande fonologiskt arbetsminne, vilket betyder att man har svårighet att komma ihåg vad man just har läst. Man glömmer ofta bort början på ordet eller meningen innan man har kommit till punkt. Man kan också ha bristande fonologisk ordmobilisering. Detta innebär att det tar längre tid för läsaren att hitta det ord och dess betydelse i sitt inre ordförråd. Alzheimers. Alzheimers är en demenssjukdom som utvecklats inuti hjärnan. I hjärnan finns det något som kallas för hjärnbarken, som vi har nämnt tidigare. Hjärnbarkens nervceller består av en cellkropp med en cellkärna och dendriter. Från cellkroppen går axonet till nervtrådarna. Där sitter det synapser som bildar kontaktytor mellan nervcellerna. Mellan synapserna överförs impulser som gör att vi kan tänka eller reagera. Och dessa impulser leds blixtsnabbt från en nervcell till en annan eller från en nervcell till en muskel. Dessa impulsöverföringar styrs av olika signalsubstanser. I hjärnan på en Alzheimers sjuk patient bildas små klumpar, eller vad man kan säga senila plack, av ett protein som heter beta-amyloid. Beta-amyloid finns normalt i kroppen men produceras i stora mängder när en patient insjuknar i Alzheimers. Den senila placken gör det svårt att skicka signaler från den ena cellen till den andra. Ett protein som heter tau ligger inne i nervcellen påverkar hur nervcellen fungerar normalt, vilket leder på sikt att nervcellerna dör. Ett annat framträdande drag för Alzheimers är tangles, vilket är små trådliknande strukturer som bildas inuti cellkroppen. Detta förhindrar transporten av näringsämnen inne i nervcellen. Dessa förändringar i hjärnan gör att kontaktvägarna mellan nervcellerna blockeras. Impulser får det då betydligt svårare att nå fram till de olika delar av hjärnan. Denna förändring börjar i tinningloben. För att den sjukliga förändringen senare ska sprida sig till större delar av hjärnbarken, så nervceller och synapser till slut dör eller slutar fungera. En Alzheimers sjuk patient får minnesstörningar, svårt att uttrycka sig, sämre lokalsinne och svårt att utföra vissa kroppsrörelser. Patienter får även nedsatt omdöme och koncentrationsförmåga. Dessa egenskaper påverkas då nervcellerna skrumpnar. Alzheimers sjukdom går idag inte att bota, men man kan dock idag lindra symptomen och bromsa sjukdomsförloppet med mediciner som förstärker det signalsystem som skadats i hjärnan. Dessa läkemedel används i det tidigt skede av sjukdomsförloppet. Och för patienter som är ännu längre in i sjukdomsförloppet får då läkemedel istället för att som dämpar signalsystemen som är överstimulerade. En patient med Alzheimers sjukdom behöver fasta rutiner för att underlätta sin vardag. Genom att kompensera för sin nedsatta minnesfunktion kan man använda sig av minnesord och stödord. Forskare vet dock inte vad som orsakar Alzheimers sjukdom. Dock har de upptäckt några riskfaktorer. Det är till exempel hög ålder, hög blodtryck och övervikt. Men även upprepade skallskador som till exempel hos boxare som får utsätts för många slag på hjärnan eller då huvudet. Forskare vill i framtiden kunna stoppa sjukdomsförloppet med hjälp av antikroppsvaccinationer. Men det här är någonting som man måste forska vidare på. Och genom mätningar av en viss form av beta-amyloid hos patienter för att kunna upptäcka sjukdomen tidigare och på så sätt hitta ett botemedel.